Vad går det här då på färgningsmedeldagen? Långsamt. Jag älskar det. Och då en kamera pinhet. Och hur gammal är den i 16 år? Ja, det får du ta som en komplimang. Vad gör alla här? Hastighet och rör. Och vad har man dem till? Lyset. Ja. Vad är det? Vad är ni för några egentligen? Jag sa att vi skulle vara här. Vilken var din bästa av oss? Nej, precis. Så är det. Man ska vara glad för det man har. Tjena, tjena. Hej då! Vad fina ni är med era hjälmar. Då har vi på lite roadtrip, eller vad säger du? Vi gör en liten stunt här. En stunt, ja. Ja, vi kan inte säga mer. Nej, det får vi inte göra. Hej, hej! Hur är det? Ja, just det, fredag är det, ja. Ja, nu har vi produktionsledningen. Vad gör du? Det är höst. Hösten kommer. Jättebra, jättebra. Är det folie, va?